Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. När vi trodde att vi var färdiga med Sephora så var vi inte det. Jag har redan öppnat Sephora Favorite som är deras blandkalender med alla deras märken. Jag har också öppnat Sephora Collection. Men så ramlade de här in på hemsidan så jag beställde dem direkt. Det här är Sephora Collections premium adventskalender. Och varför de bestämmer sig för att släppa två stycken, det vet inte jag. Men det här är alltså en lite dyrare, strax under 1000 kronor av deras egna märke Sephora Collection. Och de har också släppt en 12 surprises. Det här är alltså, som ni ser här, dag 26, 27, 28, 29, 30, 31. Och den tänker jag också att vi skulle öppna i slutet av den här videon. Och det är liksom som en liten extra kalender kan man väl säga. Jag tänker att jag gör den i den här videon samtidigt. Men det här är alltså Sephora Collections premium adventskalender. Och jag är chockad. Förlåt att jag är snuvig, jag är förkyld. Jag är chockad för att den vanliga brukar inte vara speciellt bra. Och man hoppas alltid på, och den var inte bra i år heller. Man brukar hoppas, eller jag brukar hoppas att de ska göra någonting bra. Och nu så såg jag att den här premiumgrejen fanns då. Och jag tänkte, låt oss. Den är plomberad här uppe. Ska se om jag kan få bort den här sliven. Okej, det var en klisterlapp här med. Ja, slängde jag iväg den. Vet ni vad, jag tar en ny. Det spelar ingen roll. Det här med att slänga saker, hörni. Hur trötta är ni på att jag är fumlig idag? Men det här är alltså en premiumvariant av deras Sephora Collection kalender. Och jag är ändå taggad. Kanske är det den här som är bra då. I don't know. Låt oss börja öppna. Som sagt, jag har redan öppnat den vanliga. Glöm inte bort att kika på den. Jag har också närmare 60 adventskalendrar öppnade vid det här laget. Så det finns definitivt förut att hitta om ni inte har sett dem än. Glöm inte bort att prenumerera heller. Det betyder jättemycket för mig. Och om ni handlar så lämnar jag reklamlänk till alla Sephoras olika kalendrar här nedanför. För att jag kan säga att Sephora Favorites, alltså den som heter Sephora Favorites, den är sjukt bra tycker jag. Jag tycker att den brukar vara sjukt bra också. Så kika på dem. Nu öppnar vi lucka nummer 1. Och i lucka nummer 1 så är det deras Classic Line Felt Liner i svart. Jag tror inte jag testat den här från Sephora Collection. Jag tror inte att jag har det. Det står att det är en 12 timmars wear. Så det ska väl vara en long wear eyeliner helt enkelt. Fullstorlek, mycket bättre än vad de brukar vara i den andra. Så exciting. Sephora Collection gör väldigt bra produkter. Så att jag hoppas att den här är bra för att de förtjänar. Märket i sig förtjänar verkligen uppmärksamheten. Så i första luckan är det alltså en eyeliner. I lucka nummer 2 så är det en fullstorlek igen. Deras Sephora Collection Super Hardener naglack. Alltså det är ett naglack som gör dina naglar mer hållbara och starka helt enkelt. Jag har inte testat den här heller. Naglacken ifrån Sephora Collection är superbra. Så att jag har mycket förhoppningar om att den här skulle kunna vara bra också. Så en fullstorlek där också. Och det båda är gott. Det brukar inte vara några i Sephora Collections egna. So that makes me happy. I lucka nummer 3. Ni får bara ursäkta slämmet och rosslandet och snörvlandet. Nu är helgen som kommer här. Jag vet inte riktigt när ni får den här videon. Kanske helgen som har varit. Så försöker jag att hålla mig pigg och bli pigg igen. I lucka nummer 3. Så har vi fått deras All Day Hydrator, även den i fullstorlek tror jag. Eller den kanske finns i 50 ml också, men det här är 30 ml. Dagkrämer, nattkrämer, de säger vi är fullstorlek när de är 30 ml eller mer. Så jag ser det ändå som en fullstorlek. Det är deras Hyaluronic Acid, den är väldigt återfuktande, väldigt fin under smink och ger lite lyster till huden. Så inte alls dumt tycker jag. Tre bra luckor hittills. I'm very surprised. Alltså verkligen, lucka nummer 4. I lucka nummer 4 så är det en pincett. Kan aldrig ha för mycket pincetter. Det är i alla fall en full storlek på pincett. Jag vet faktiskt inte om den här är bra, jag har inte testat den. Den känns vass och som att den har ett bra grepp. Så det är väl bra. Är det någon typ av produkt i kalendrar som är mer utfyllnad som jag tycker om, så är det pincetter. Det kan kännas som att det är tråkigt, men en bra pincett är väldigt, väldigt viktig tycker jag. Sätta på fransar, fixa brynen, alltså you name it. Så, I like that. 4 bra luckor, I'm excited. Lucka nummer 5. Om ni inte ser det då så är det 2 lager i den här liksom. Och den är mycket fin alltså. Jag tycker jättemycket om det guldiga och det ljusblåa.
Oh, de här är jag, oj, så jävla arg kartongen. Det här är Sephora's Colorful Matte Blush i färgen Lovesick. Och om ni har sett den här, om ni hänger på TikTok framförallt, så har ni säkerligen sett den här innan. För att de här har gått superviralt under 2022. Som några utav kändis-makeup-artisterna i USA älskar den här. Och har varit en jättesnackis. Väldigt, väldigt fin färg som jag tror kommer passa väldigt många. Lovesick heter den alltså, det är nummer 22. Det är som en ganska, den är inte superkall, den är inte varm men den är inte superkall. Jag skulle säga att den är kall mot den neutrala typ i den rosa tonen. Kul! Gud vad roligt att de ändå, alltså så här borde ju Sephora Collections kalender vara, den vanliga. Men det här kanske är ett litet test för att se om de, vad ska man säga, se om de ska gå på den här roten istället för den mindre som de brukar göra. Med ganska mycket skräp i. Här är någonting litet, eller tunt, alltså det är ingen, det är nog en mask skulle jag gissa. I lucka nummer 6 så är det, nej det var det inte. Det är en pensel, det är en liten pensel men det är deras eyeshadow ombre pensel. Den är väldigt kort, jag älskar inte korta, oj vad bra den här känns. Jag älskar inte korta ögonskuggspenslar för att när jag sminkar mig, jag tar den här. När jag sminkar mig så vill jag liksom kunna hålla det väldigt mjukt, alltså ganska långt ut för att det ska bli den här mjuka omsvepningen. Och det blir inte i regel med korta penslar, men den här kändes jättebra. Jag har testat lite utav Sephora Collections penslar, men det här är nog något speciellt bara för kalendern tror jag. Men jag har gillat dem. Vad tycker ni om Sephora Collections penslar? Kanske är det någonting jag borde testa, jag har pratat om det förut. Och nu kanske jag får en hel del grejer, men jag skulle vilja göra ett full face med Sephora Collection. Så sugen. Jag har köpt, och det har jag inte hunnit testa än. De har släppt en ny glowy foundation som jag har köpt. Och en concealer, den ser skitfin ut. Jag har så höga förväntningar. Så vill ni att jag gör ett full face Sephora Collection, så kan jag göra det så fort kalendersäsongen är över. Alltså. Lucka nummer 7. I lucka nummer 7 så är det, åh, deras cream lip stain. Det är i en röd färg, det är nummer 1. Jag har den här, jag tror. Vi fick inte den här i den billigare va? Men formulan på de här cream lipstainsen är super super trevliga. Det är ett liquid lipstick som håller jättefint. Men de är inte helt transfer proof. Och det gör inte mig någonting så länge de sitter bra ändå. Och det gör verkligen de här. Så jag tycker om den formulan jättemycket. Vi fick en av de andra kalendrarna. Förlåt för spoilers, spola bara över 10 sekunder om du inte vill höra. Men i en av de andra kalendrarna så fick vi en ljusare typ rosa som är jättefint. Den har jag redan hunnit använda. I like that. Lucka nummer 8. Där har vi en liten handsprit. Alltså helt ok utfyllnad tycker jag. Det är deras gel, hand cleansing gel i coconut water. Jag har testat deras handspriter. Men jag, alltså den här lilla filuren som har hållit oss hemma och sjuka länge, covid, är ju fortfarande absolut aktuellt, så jag hoppas att ni fortfarande spritar er mycket och tar hand om er själva där ute. Och alltid bra med en handsprit. Och jag gillar kokosdoftande handspritar, det är nice. Här är något lite tyngre och större än den här. Lucka nummer 9. Den här kalendern är 10 gånger bättre redan än den billigare. Vad är det här då? Åh, okej. Det här är en Rose Quartz Facial Roller i med en liten sån här pung som man kan förvara den i. Det här är trevligt verktyg tycker jag. Vi har fått väldigt mycket gua shas, alltså ni vet lera platta stenen. Men inte så jättemånga rollers i år. Men det är en rolig grej, jag älskar att rolla ansiktet typ när jag har en sheetmask på eller en annan återfuktande mask eller så. Svintrevligt, den här är också väldigt väldigt fin. I like that. Very nice Sephora Collection. Sephora Collection har väldigt mycket verktyg och don och sånt. Och de gör dem bra tycker jag. Mycket bra! Nu är det dock lite mindre luckor här, vi ska se. Var det där 10? Nej, det där var 9 va? Hoppar vi över till 10, jag ska se här om jag kan få ut den. Det är lucka nummer 10, så är det en mask. Och det är deras Grapefruit Face Mask. Sephora Collections sheetmaskar överlag är väldigt bra. De har underögon, de har pore strips, de har sheetmask, de har hårmasker, de har fotmasker, de har handmasker. Och de gör dem väldigt, väldigt bra. Oklart om jag har testat just grapefruiten. Jag vet inte om jag har det. Men jättetrevligt. De brukar vara bra. Det står att den är purifying och perfecting. Så I like that. Mycket bra. 11 nu då.
i lucka nummer 11 så är det en liten grej. En ögonskugga! Det pratade jag också om i mina tidigare Sephora Collection-videor. Att de gör väldigt bra de här singelskuggorna. Och jag pratade då om, för vi har fått matta tidigare och typ skimriga. Men det här är deras metallic-formula. Och jag har flera sådana här, de är jättebra. Alltså metallic-formulan är jättebra. Jag har inte använt den här färgen innan. Den heter Pinkalicious, det är nummer 3. Så det ser ut som en väldigt metallisk och skimrig rosa. Skitfin alltså. I like it. Jag är positiv. Jag trodde inte det. Jag förväntade mig att det här skulle vara skräp. Förlåt att jag är, att jag så. Men I'm excited. Lucka nummer 12. Åh, här har vi fått ett fullstorlek igen, deras superserum. Det är deras ultra glow serum med C och E. Och det är verkligen ett serum för lyster. Man får jättefin lyster. Jag har använt den här flera gånger. Sephora Collection har en foundation som heter någonting någonting matt. Jag hatade den. Och alla bara, nej men det är bara för du är torr. Vi älskar den, den är skitbra. Det är asmånga som gillar den. Och då blandade jag i lite av den här och fick jättefina resultat. Nu har de ju släppt då den här lystergivande varianten då. Heter den Better Than Ever? Better Skin Than Ever? Något sånt. Och den har de ju släppt en lystergivande variant. Så kanske har de droppat i lite sånt här serum. Men en fullstorlek serum, det gör mig inte alls ledsen alltså. Det är väldigt, väldigt, väldigt bra. Så jättekul. 13 har vi här nu då. I 13 så har vi återigen en fullstorlek. Det här är deras 12 hour contour eye pencil. De heter colorful, alltså det heter själva linen. Och vi har fått den i en mattbrun färg som heter tiramisu. Det är perfekt om ni gillar att göra en mjukare eyeliner och sånt. Det är en gelbaserad formula som torkar ner när man har jobbat klart med den. Så den går jättebra att sudda och så. Åh, bra val den här gången. Alltså shit, jag är faktiskt, ja, jag är så jävla chockad. 14 är vi på i alla fall. Där har vi en till mask. Åh, här var de som jag pratade om då. Det här är en mango hair sleeping mask. Och det, i den här då så är det en mask som man typ tänker att det är som en sån, du vet, nattmössa, badmössa typ. Och så här nere är krämen som man häller i då i håret. Hair cap heter det. Alltså, hår, så. Och man kan sova med dem, man kan ha på den en stund. Väldigt nice. Jag har inte testat just mango-varianten. Men jag har testat varianter av den här, men inte just mango tror jag. Det står att det är, det ska strengthen the hair fiber, repair hair ends and reduce split ends. Hair feels protected and visibly transformed. So nice, I like that. 15. En svamp, det fick vi också i någon av de andra. Det är en svamp, jag sparade den från den. Den tänker jag definitivt att vi ska testa. Jag prassla klart här. Men den är väldigt mjuk och härlig. Jag tror att jag kommer tycka om den här. Och en fullstorlek svamp, det älskar jag att få i kalendrar. Det är någonting som jag själv går igenom ganska mycket. Och använder varje dag. Älskar svampar, lever för svampar. Every day, every day, every day. Mm. Idag dricker jag Trocadero, hörni. Mm. Oj vad gott. Oj vad gott, älskar Trocadero. Svamp, jättekul. Mycket, mycket bra kalender hittills. Som sagt, den kostade under 1000 spänn. Gott och väl, jag kommer inte ihåg exakt. Oh, en till favoritgrej ifrån Sephora Collection i 16. Och det är deras Glossed Lip Gloss. Vi har fått den genomskinliga. Fantastiskt, jag älskar genomskinliga gloss. För då kan du använda det med vad som helst. Ett liquid lipstick, ett vanligt läppstift, en läpppenna. Och du kan få liksom, de här är jättebra, väldigt glossiga. Väldigt tunna i formulan som gör att de är väldigt bekväma och det blir inte, ni vet, det här butthole-effekten när det bara Så superkul, även den i fullstorlek. They really listened you guys. Vad var det här då? 20 som man snurrat på sig, 17 måste det vara nu då. I 17 så har vi en eye makeup remover, nej. Triple action cleansing water, så typ deras micellärvatten. Har inte testat, tror jag. Ingenting som jag känner igen i alla fall. Men någonting som jag är säker på att många skulle tycka om. Den här är nog inte i fullstorlek, skulle jag gissa. Men ändå en bra storlek. Den här är ändå 50 mil. Perfekt om man ska någonstans så. Den kan man säkerligen också fylla på. Jag ska se. Det är bara att plocka bort den här plastplumpen och fylla på den sen. Om ni gillar den och ska resa. 18.
I 18 så har vi en hand... Nej, det här är nog... Jo, handkräm, ja. Watermelon Hand Balm. Så det här är ett lite fetare, en lite fetare handkräm helt enkelt. Jag har nog testat, men jag vet inte. Om jag ska vara ärlig. Det här är sånt där som jag... Jag går igenom ganska mycket handkrämer, ganska mycket fotkrämer, ganska mycket kroppskrämer. Jag gillar i regel det mesta. Men för mig som är väldigt torr så vill jag gärna att det ska vara balms eller du vet någonting tjockare även under sommaren och sånt. För att jag är så pass torr. Watermelon låter ju ljuvligt men jag är ju så pass täppt nu så jag känner inte doft jättemycket. Jag känner i regel om saker doftar väldigt väldigt mycket men inte mer än så. Så jag får vänta några dagar till förhoppningsvis innan den här förkylningen släpper. Om jag får vila någon gång. I lucka nummer 19 så har vi fått ett av deras nagellack. Och det är väl inte så konstigt att vi har fått en, ett rött sådant. De här är i alla fall superkanonbra. Vi har fått den i L123. Och den heter My Superhero. Röd, röd, röd. Det är ändå jul. Svårt att bli sur över det hörni. 20. I 20 så har vi deras läppbalsam. Det är deras coconut lip balm. De här är också kanonbra. Jag har några andra. Jag vet inte om man säger smaker eller dofter på läppbalsam, men de är bra. Alltså det är ett ganska basic läppbalsam, men det är ett läppbalsam som funkar bra. So I like that. 21. Det här är tungt. Och så är det öppna. Oh, här har vi fått en fullstorlek kräm. Vi har fått deras AHA Firming Sleeping Cream som ska vara både firming och revitalizing. Om det är AHA i också, vilket det står att det är, då är den säkerligen lite exfolierande också. Och så här ser då fullstorleken ut på 50 ml. Jag sa ju in... Oh! Snälla Margareta. Jag sa ju innan att det här är typ mer eller mindre en fullstorlek. Men det är inte... Så här ser 30 ut och så här ser 50 ut. Jävlar vad kul. Den här har inte jag testat. Den här ska jag spara definitivt. Jag måste nog göra mig en full face av Sephora Collection snart. Känner ni inte det? Alltså, tänk er själv att Sephora är en av världens största skönhetskedjor. Och det är väl klart att deras egna märke kommer att vara bra. Någonting annat vore konstigt. Jättekul med fullstorlek. Jag gillar redan den här kalendern jättemycket. Trots att det är 3 luckor kvar. Låt oss se om de håller ut hela vägen. I lucka nummer 22 så har vi fått deras ögonpatches i watermelon. Kul ändå. Vi har fått en sheetmask, vi har fått en hairmask, vi har fått en ögonmask. De här är kanonbra. Jag brukar lägga dem i kylen lite innan så att de kyler och återfuktar gott. Really nice. 23, den är också lätt. I 23. Åh nej, ni var så nära. Vi har fått såna här 2 stycken bomullsrondeller. Eller du vet, såna återanvändningsbara små rondeller. Och vi har inte fått mycket utfyllnad. Så jag är ändå helt okej nöjd med det. Och det är någonting som är väldigt nice. Slippa använda massa släng liksom. Så that's okay. Och vi hoppas nu att den 24 nu då är riktigt bra. Kom igen nu. Jag hatar när kalendrar slutar dåligt. Jag vill att de ska sluta bra. Åh, oh, de slutar jättebra! Det här är deras mascara Big by Definition. Och den är också jättebra. Jag har en video på den här, både på min Instagram och i flödet. Eller här på YouTube när jag testar den i typen testa nytt smink. Den här är jättebra. Väldigt, fransarna blir väldigt långa och väldigt separerade. Jag gillar den jättemycket. Låt oss wrap upp den här kalendern först innan jag öppnar den här lilla extra kalendern. En jättetrevlig kalender tycker jag. Alltså verkligen en jättefin. Vilken uppgradering hörni. Så här borde Sephora Collections adventskalender alltid se ut. De borde skippa den där lille. Och jag hoppas verkligen att de gör det i fortsättningen. Det här är mycket bättre. Jag betalar mycket hellre lite mer pengar för den här typen av kalender. Jättebra. Mycket bra jobbat Sephora. Lämna jätte, jag vill veta alla era tankar. Tycker ni att det här är värt det? Visst är det? Det kan inte bara vara jag som tycker det. Att det här är en mycket bättre kalender än den andra de har släppt. Jag stoppar ner den här på marken. Vid sidan om mig. Och plockar då fram den här. Och för er som inte förstår konceptet då så är det här alltså en after kalender. Det är alltså från den... alltså dagen efter julafton, alltså inte juldag. Alltså de, i Sverige så firar vi ju inte julafton på juldagen, utan vi firar på julafton. Och det är därför den börjar på 26, för att juldagen är tekniskt sett deras sista, eller för många liksom. Jag tror att man ska öppna den här. Vi ska se här. Om det är så. Jo men det måste det vara. Okej, jag ska inte vara så långdragen. Låt oss öppna då. Den här kommer inte ihåg vad den kostade.
Men den var inte så dyr. Mindre än den lilla Sephora Collection. Men jag länkar dem här nere för så får ni titta. Det här är i alla fall lucka nummer 26. Och det är två stycken saker i varje sån här tror jag. I lucka nummer 26 så är det Charcoal Gentle Exfoliating Wipes, alltså makeup wipes, och en Creamy Body Wash i Monoi som luktar helt gott. Jag ska förresten ha den här, komma på. Inte jättekul eller? Inte jättebesviken på heller liksom. Men inte jätteroligt. Inte jättetråkigt, men inte jätteroligt. Jag puttar dem här vid sidan. Helt okej, får vi säga. 27. Är det två stycken saker i varje, tror ni? Det är det. I den här också i alla fall. Så i 27 så är det först och främst en sån här till liten eye mask som vi fick i den stora kalendern med vattenmelon. De här är som sagt jättetrevliga. Poppar de bara i kylen så gör de fett gott. Sen har vi fått den lilla All Day Hydrator 10 ml. Det var samma som vi fick i den här då i 30 ml. Den är bra. Så jag gillar den. Så det gör inte heller mig så jättemycket. Jag blir typ lite arg på mig själv nu för att jag inte kommer ihåg vad den här kostar det. Jag tror jag ska gå in och kolla det bara för det. Ni har väl ingen bråttom härifrån, förstår jag. Ni gör ju ingenting annat än att titta på adventskalendrar nu för tiden. Så jag ska definitivt klicka in här. Den får ladda medan jag öppnar nästa. I lucka nummer 28 så är det återigen två produkter. Jag ska ju inte slänga bort dem. Jag är så van nu att bara hiva dem åt fanders. Men i den här då så är det en Cherry Lip Mask. Också jättetrevlig. Och ett läppbalsam i vattenmelon. Och precis som jag pratade om dem tidigare. Nu ska vi se här. Precis som jag pratade om dem tidigare. Så är de ju väldigt bra. Väldigt återfuktande. Väldigt så. Nu ska vi se. Förra som jag öppnade kostar 819. I inspelande stund så har de också 20% rabatt på alla. 15 eller 20% rabatt på alla deras adventskalendrar. Jag ska försöka få upp den här imorgon. Fast egentligen hoppa förbi lite kalendrar. Så kanske rabatten fortfarande finns kvar. Så jag betalar alltså 649 kronor bara. För förra kalender. Mycket bra deal. Och den här då. Lilla busen. Eller den andra vanliga Sephora Collection. Den som inte var så bra. Den betalade jag nu 429 för. Men den kostar då egentligen 549. Och den här lilla busen kostar egentligen 399. Men jag betalade 299. Så där vet ni priset. Så jag ska försöka lägga upp den här kalendern. När rabatterna fortfarande är uppe. Jag kan inte lova det såklart. Men jag ska stressa på den. Jag sätter den först i line efter den här videon då. Eller från den som har gått upp senast. Så... det var verkligen, då tycker jag att det är prisvärt. Än så länge liksom. I lucka nummer 29 så har vi fått, ja vad har vi fått? Det är någonting i plast, eller någonting i papper menar jag, förlåt. Först och främst så har vi fått en cream lip stain. Det här var en annan färg än något vi tidigare har fått. Det här är i färgen 13. Mavig, kall, superfin om jag får säga så själv. Jättefin variant. Sen har vi fått, åh, vi har fått ytterligare ett sånt här colorful matte blush. Och vi har fått i nummer 1, Shame on You. Åh, vilken dröm, jävla vilken fin färg. Den här är ju mycket mer typ neutral. Jag ska se här om jag kan få fram den andra. Mycket mer neutral eller mjuk än den här som vi fick i förra. Men jättefin, jättekul med två stycken fullstorlek sminkprodukter i en lucka. Det gör mig jätteglad, vi har två stycken kvar. 30 öppnar vi nu då. Och så gör de så här. Jag bara, den är jättebra. Och sen bara, nagelfil. Orkar inte att diskutera den. Och ett nagellack. Och det är ett topp- eller bottenlack. Topcoat gel effekt lack. Ändå nice med ett topcoat. Måste jag väl ändå säga. Så topcoat helt enkelt. I den sista då, nyårsafton. Vad har vi fått på nyårsafton då? Nu ska vi se här, en ögonskugga kan jag säga att det är. Nu ska jag se här om jag kan stoppa tillbaka den här. Jo, det är i alla fall en svart kajalpenna, crayon, mini, svart, helt ok måste jag säga. Och sen har vi fått då en ögonskugga igen och de är skitbra. Och då har vi fått ett shimmer som heter Satin Corset. Och det här är då skillnaden på metallic och shimmer. De här är ju mycket mer som ett... alltså de metalliska är ju typ mer som det jag har på mig idag. Medan ett shimmer är betydligt mjukare ifrån Sephora Collection. Men jättefint. Jag tycker båda de här, speciellt med rabatten, är värt det. Är ni sugna på Sephora Collection?
så tycker jag definitivt att det är värt det. Jag tycker faktiskt att den här var jättefin. Det här är ju också bra om man kanske inte vill ha en lika stor kalender. Man tycker att det blir lite mycket med 24 luckor. Så tycker jag definitivt, för jag menar, här har vi ändå fått, vad blir det då? Är det 6 dagar eller? 6 dagar alla 2, så 12 produkter. Det är ändå en halv kalender liksom. För ungefär halva priset. Så jag tycker faktiskt verkligen att de här två är värt det. Vilket jag tycker är jätteroligt. Så vad sa jag nu då? Den här kostar, betalade jag alltså nu för 299 kronor. Så det tycker jag var käckt också. Jätteglad! Superfina kalender. Tack för att ni tittade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag länkar alla kalendrarna här nedanför. Och jag länkar också alla... Jag vet inte vad jag skulle säga. Jo, jag länkar alla kalendrar här nedanför ifrån Sephora. Om ni är sugna på dem, glöm inte bort att kika på de andra. Så syns vi säkerligen snart. Hejdå!